vi här med Per och vi tänker prata lite grann vad som innebär när man är volontär eller en funktionär inom ett idrottsevenemang. Men först tänker jag så här. Har ni tänkt på hur fantastiskt det är, hur spännande det är att få ingå i ett idrottsevenemang där man faktiskt kan påverka utgången av idrottarens utveckling eller hela evenemanget? Så nu förstår att just du som är funktionär volontär, ni är ju guld värda för att få hela det här evenemanget att fungera. Eller vad tänker du, Per? Ja, precis. Och under ett evenemang så är det många funktioner som ska fyllas. Och det kan vara till exempel att stå i entrén. Det kan vara ha hand om en parkering. Eller vara en publikvärd. Och som regel så kommer man att träffa ganska mycket folk på ett evenemang. Och våran tanke med det är ju att alla ska ha en positivt bemötande. Alla ska ha en fin upplevelse av evenemanget. Och du som funktionär, när du har på dig evenemangets kläder, en t-shirt eller en mössa, så är du ansiktet utåt för evenemanget. Och det är jätteviktigt hur man bemöter alla som kommer till evenemanget. Det finns ju vissa grundläggande saker att tänka på när man är funktionär och volontär i ett sånt här sammanhang. Och det är ju till exempel att le. Att le mot dem man träffar. Man har ett öppet sätt, ett öppet kroppsspråk som säger: kom, fråga mig, jag kan svara dig. Jag bemöter din blick och jag är tillgänglig för just dig. Det här kan kännas lite konstigt. Men vad man ska tänka på är att den som ställer frågan ställer den för första gången och vill ha ett svar. Du som tar emot frågan, det kanske är den 100:e gången du svarar på den här frågan. Men för personen som frågar så är det jätteviktigt att få rätt svar. Där är toaletten, lunchen serveras där borta och finalerna börjar ungefär den här tiden. För att klara av den här uppgiften som volontär så är det bra att vara förberedd. Man kan tänka på att få en lista på alla telefonnummer till de som har viktiga positioner så man hittar rätt. Vad kan hända just där du står och vem kan jag kontakta då? Att ha en karta över området så man vet vart man kan guida folk. Vart finns alla toaletter? Eller sådana saker. När serveras maten? Vilken tid går finalerna? Det är många frågor man kan förbereda sig för innan. Och det underlättar för alla. Jag tänker summera då lite grann vad Per har sagt. Viktiga grundläggande regler. Se till att du vet vad du ska göra och hur du ska utföra dem. En annan sak är att stå kvar på den post som du har fått. Händer det någonting, till exempel att du ser att en papperskorg är full, en avspärrning har lossnat eller att någon har fel parkeringsbiljett på bilen som kommer. Titta på din checklista, kontakta den person som står att du ska kontakta och stå kvar och vänta på att det kommer någon. Checklistan blir din hjälp i hela ditt arbete så du vet precis vem du ska kontakta, när du ska kontakta den och hur. Så, Per, tycker du att vi har missat någonting? Nej. Nej. Använd den här sajten och bli bättre på kring vad man gör kring ett evenemang. Lycka till!